Wann ist Bang da? Attack this target. Nein, das gibt es eine Freude. Alltså vad i helvete? Jag plockar den jävla. Hela deras jävla lag står ju på fan där uppe. Ja, det är mitt lag. Vi kan försvara. Sen spånar man ju. Så får du inte komma ner här. Man har fått mig med bara jävla. Nu går vi upp. Jag kan inte hoppa ut, jävla. Vad fan är frågan om simspel? Jag kan inte hoppa ut, skit. Såg han vänta på honom, han ligger ner nu. Ja, nu resar han alla där uppe. Tillbringar min tid att försvara A-flaggan. Oh. Favela. Du måste vara de som är brasilianer. Favelas. Nej, det är inte de. Oh, de anfaller av. De tar en gubbe där inne med shorty. Fan. Oh, de tar A. Tillbaka. Jag skyller. Varför dör han inte för? Men! Vilken jävla CP! Jag står och skjuter på honom. Pushar rakt på honom. Inte en träff. Nej, jag får ingen airburst i huvudet. Fy fan, nu ska jag prata med. CP-vapen, airbursten. Jag bara hår man. Vi är tokiga på de där jävla CP-bönen. Fan är det frågan om liksom? Alltså, vad är det där airburst för jävla vapen? Det är ett vapen man brukar banna. Hur fan är den? Man plockar upp den. Kan man ha den? Nej, man kan ha den som... inte så god support. Alltså, seriöst. There's your medkit. Pick it up. Attack this objective. Kommer den springa alltså när han är ensam? Snyggt där, Krog. Killa väl. Lass CP. Va? Titta ju upp lite där då. Mm. Ja, det blir spännande. Jag har varit en totalt omogen fight. Bara så grön grejer, loss liksom. En springer runt vid vattnet till B. En död.
snipers mot det. Jävla killa. Nej, ta med fan. Jag tror inte det står någon jävla idiot och bara råkat hit åt mitt håll. Akta dig, två stycken mot anfall mot B. Okej, fan vad väldes. Ni får hålla igen. Nej. Oj. Nej, åh. Bunker 7000 kommer mot B. Nej. Allt är fyra, orkar inte. Man står på bron och bögar helt runda liksom. Vad är vitt som. User in your channel timed out. Jag känner inte riktigt i form heller. Skjuta folk på avstånd. I spotted a hostile soldier. Here's your medkit. Pick it up. I spotted a sniper. Yeah, jaha. Jag dör när jag ska bara lägga mig. Here's your med. Men! Vad var det där för någonting? Jaha. Va? Men herregud, det här är inte ens kul. Ja, vadå? Anfall mot A. Han är död. There's your medkit. Pick it up. Look at that.
spotted a hostile soldier. Enemy soldier spotted. Åh, oh, gimmigt som världens jävla sepe, lite dumt. Objective Charlie! Och det var den rundan det. Vann som en...